God morgon från Paretodesken måndagen den 8 mars. Idag ska vi prata Veoneer med Magnus, men först så börjar vi i USA och Wall Street vände faktiskt upp i fredags. Efter bland annat starka jobbsiffror och sen i helgen så godkändes Bidens stödpaket av amerikanska senaten och nu är det bara för representanthuset att rösta igenom det här i veckan. I fredags så stängde börserna så här. S&P för handel stängde på plus 2,1%, Nasdaq plus 1,6% och Dow på plus 1,9%. Och det var ju som sagt då första fredagen i månaden, vilket innebär amerikanska sysselsättningssiffror eller någon farm payroll som det också kallas. Och i februari så ökade antalet sysselsatta med 379 000 personer, vilket var betydligt högre än väntat. Och i fredags har vi också sett att räntan fortsätter att stiga. Och det här satte ju verkligen skräck i marknaden förra veckan och vi såg ju den här rotationen från growth och tech till value. Och trots en stark avslutning för tech och för börsen förra veckan så stängde techsektorn 2% lägre för veckan. Och vi ska prata med Chris Watling på Longview Economics om vad han tror om kommande vecka. Good morning, Chris. We had a sell-off last week with the money rotating from tech and growth into value. What do you think about this week's market? Well, I think the market's probably going to try and stabilize. I mean, clearly bond yields backing up hard over the last few weeks have been a big challenge for growth stocks, and you've seen that with the Nasdaq and the tech sector selling off pretty hard and pulling down the US in particular. But yeah, I think bonds are probably deeply oversold. Well, they are deeply oversold here, so there's every chance they'll start stabilizing over coming days and weeks, maybe this week, maybe next week. But I think we're getting quite close to that stage, and I think that stabilization will allow global equity markets to resume their rally sometime, as I say, over coming days or weeks. So yeah, it's been pretty interesting, pretty challenging few weeks for tech and growth. I mean, I do think it's a long-term rotation into value, but like all things, there are various chapters to it, and it doesn't move in a straight line. So it could be a reasonably robust week here, or at least the last week of the pullback, I suspect. So the rotation will continue for a couple of years? Well, I think the rotation is here to stay for a while, but it has chapters and it has phases, and we've had a very good phase of rotation into value and cyclicals out of growth, really since the election of President Biden in early November, or sort of late October lows that we saw. So, you know, these things can be multi-year phases, and you need to look at the macro and understand all the macro behind them and what's driving the global economy and the inflation debate and so on. But you know, they, of course, they you know, it doesn't go in a straight line. So yeah, I think that we've had a very good move, and you know, tech's been hit pretty hard and probably due a pause here. You may argue the bubble's burst, and therefore the weight of money's going to overwhelm that. But I think certainly bonds should pause. So tech is likely to pause somewhat over coming days in terms of its downtrend. So we'll see how the price action plays out. But it's been, you know, pretty brutal for bonds and pretty brutal for tech. So a pause, as I say, may well be what's coming over the next sort of days and weeks. We also saw that the 10-year-old yield continued to rise last week. Do you think it will continue to go up? And if so, do you think it will keep on worrying the markets? Well, no, I think we're due a pause in the 10-year yield. I think in the long term, the yields will be higher, absolutely. But if you look at a technical chart of bonds at the moment, the bond price is very deeply oversold. So the yield, you know, is deeply overbought, if you like, if you think about it the other way around. So we're due a pause in that move, and I think that'll start pretty soon. And yeah, so, you know, as I say, bond yields, they will be higher in 6, 9, 12 months time, I think. But I don't think they'll be higher in 6, 8 weeks time. Thank you, Chris. Och idag ska vi prata Veoneer, Magnus. Varför gillar du det här bolaget? Jag tror att Veoneer är en av de mest intressanta aktierna i verkstadssektorn. Det är ju lite av en udda fågel. Det är ju en tech-aktie som kommer att växa kraftigt framöver. Och vi tycker att marknaden har prisat den fel nu när man har bevisat att man vänder och kommer tillbaka till organisk tillväxt. Mm.
Men marknaden har ju varit besviken på caset innan, så det kanske är all rätt att de får vara lite tveksamma då. Ja, så skulle det kunna vara, och det finns en del saker som folk oroar sig för, och det är väl dels om det blir ytterligare förseningar trots att bolaget nu har gått ut och sagt att nu blir det inga fler förseningar, nu kommer vi tillbaka till organisk tillväxt. De satte ju också efter Q4-rapporten ett mål om 2,5 miljarder i omsättning och vinst 2023. Mm. Och vi tyckte att det här var en bekräftelse på caset. Mm. Sen tror vi också att det finns osäkerhet om framtiden bortanför de närmaste årens utfakturering. Och det har att göra med när man kommer till väldigt mycket mer avancerade självkörande bilar 2025. Mm. Och här har man ju samarbetet med Qualcomm, och vi tror att en viktig del här kommer att vara order som man tecknar på det här nya samarbetet med Qualcomm. Mm. Och det tror vi kommer under året, och det kommer att vara en väldigt viktig trigger. Men håller du med om att de kommer det här målet? Är det någonting som du tror på? Ja, alltså marknaden har ju varit välsamlad i prognoserna. Vi har samma prognos som marknaden har. Mm. Det är otroligt hur väl samlade alla ligger här, och bolaget har nu bekräftat det här, så det hänger egentligen på att de håller utfaktureringstakten så som de har lovat. Mm. Det blir ju väldigt viktigt självklart, men man har ju den här backloggen, och vi gör ändå bedömningar med den information vi har om att det här håller. Mm. Men vad ser jag på där aktien handlas nu? Vad prisar aktien in, eller vad prisar marknaden in för mål? Ja, det är väldigt svårt att säga. Alltså, tittar vi värderingsmässigt och på 2023 då 2,5 miljard, så har vi alltså egentligen enterprise value, eller företagsvärdet i förhållande till försäljningen, som ligger kring 1. Mm. Och det är ju extremt lågt för en sån här bolag som växer så kraftigt. Man kommer ju växa sin aktiva säkerhetsdel uppåt 40-45%. Så att, ja, nu närmast det här i 2021. Mm. Så att det är en väldigt kraftig tillväxt, och hela den här branschen växer väl kanske volymmässigt upp på 30%. Mm. Men skulle du säga att caset är avriskat nu också, med att de har fått Nej. In de här ordrarna? Och... Ja, alltså avriskat på så sätt. Det är klart att investerare kanske vill se bekräftelse på att det här verkligen går i hamn, och att man fortsätter att växa och fortsätter att fakturera. Och då kan vi få se en lägre riskpremie och en högre värdering på aktien. Så att på så sätt, den är alldeles för billig fortfarande, enligt vårt sätt att se det. Vi har ju alltså vi har höjt vår target här från 35 till 40 dollar. Så vi har ju 335 kronor i target, vilket är drygt 100 kronor högre än dagens kurs. Men vi har samtidigt en fundamental värdering på 460 kronor, vilket vi tycker är fullt rimligt. Och man får ju också se det mot bakgrund av att aktien en gång kom ut från ur Autoliv på över 500 kronor som mest. Mm. Och vad kommer hända här nu? Kommer de börja leverera på ordrarna, eller vad händer nu nästa år? Nu under året här så kommer man att fakturera de första delarna av backlog. Mm. Vi tror också att, som jag sa då, en viktig trigger blir när de får nya ordrar på Qualcomm mjukvaruplattformen. Mm. Det kommer vara väldigt, väldigt viktigt, och det tror vi kommer under året. Får se när det kommer. Det kommer senare delen under året. Sen är en annan sak att bolaget kommer att visa upp nya avancerade prototyper på avancerade nästan självkörande bilar. Mm. Och det kommer också vara viktigt. Det kommer man troligtvis göra tillsammans med biltillverkare. Så vi får se hur det kommer att se ut. Det vet vi inte riktigt än. Men det kan bli en viktig sak också. Så lågt värderad aktie, många viktiga händelser kommande året och rimliga mål. Ja, kan man sammanfatta det så? Ja, det kan man göra. Vi tycker att det här är, trots att bolaget ännu inte tjänar pengar, så de har den här säkerheten i att ha backloggen, och de har en alldeles för låg värdering som vi ser. Så vi ser det som väldigt attraktivt. Mm. Så att, vi tycker att det är ett av de mest spännande aktierna. Mm. Tack så jättemycket, Magnus. Tack. Och tack så mycket.